Jag ska lösa ekvationen g av x är lika med minus 3. Så jag drar en horisontell linje vid y-värdet minus 3 här. Och så ser jag var någonstans jag skär den här linjen, den här grafen då. Och så sen så undersöker jag vilket x-värde det är. Och det har jag ju där, så det är minus 2 här. Så svar. X-värdet är minus 2.